Vill ni se mer och reagera på videos, glöm inte att lämna en fet kommentar. Skriv också vad ni vill se att vi ska reagera på. Och så får ni jättegärna skicka in era videos, en kommentar. Och där ni lägger ert videoklipp så vi kan reagera på just det. Hur mycket behöver jag skrika? Inte så mycket, jag tror inte det. Den är god folk, välkomna ska ni vara till en... Ska vi prata i den där micken? Den micken pratar vi. Nice. Välkomna god folk till en lite så här reagerar på era videos video. Vi frågar ju det... Kom närmare. Jag sätter mig så här. Vi frågar ju det här om dagen. Nej. Vi frågar det för en månad sedan typ. Att ni kunde skicka in era videos och era kanaler och så kunde vi reagera på de sakerna som ni har lagt ut där. Yeah. Och nu har vi plockat ut några utav de klippen. Godbitarna, ja. Som vi inte har kollat på, för jag har inte reagerat på dem än. Nej, jag har inte sett något av det här. Och det kommer bli intressant, för det har jag gjort förut faktiskt. Men om ni vill, om ni har andra videos som ni tycker att vi ska borde reagera på eller era kanaler etc. Så får ni skicka in en liten länk på den videon här. På den här videon. I kommentarerna. Jag kan tycka så här, har ni en vän som gör klipp som ni vill gärna... Har ni en riktigt trevlig vän? Det kan vara en otrevlig vän också. Men som ni vill att vi ska kolla på deras klipp. Så vi ska pusha för de små kreatörerna. Ja! I alla fall så får ni gärna lägga en sån länk i kommentarerna. Så kan vi reagera på dem. Yeah. Nu, gott folk. har vi då... Den första här är ju Arvid Anglesjö här. Får vi säga namn? Nej, vi säger Arvid bara. Så har vi Arvid där. Han vill att vi ska reagera på hans shotgun kill från 168 meter. Och det kan jag ju säga så här. Jag är ju som har spelat Fortnite. Kan ju säga så här att... Det här är ju väldigt... Tja. Tjena, det är som att vi skulle vara tillbaka till en helt ny video. Det är väl poppis med snabba intro. Så här är det gott folk, snabba intron är aspoppis. Den första som jag såg hade ett snabbt intro, det var Cytros. Ja, tjena passas ändå de one, genom! Och än idag så vet jag inte vad han säger i början där. Det är någonting med number one ginger in Sweden eller någonting, tror jag det är. Cytros, du får gärna kommentera på den här videon ifall, så att du kan skriva exakt vad hela den där kom... Jag vet inte. Men i alla fall, det är populärt med snabba intron, det är det. Jag kan rent generellt så tycka att man borde ha ett intro där man hör vad man säger. Ja. Idag så... Hade jag tänkt att kolla på en sak. Mannen, ska du reagera på video? Ska vi kolla på en reagera? Ska vi reagera? Ska du, Arvid? Arvid? Har du? Record. 170 meter. Har du skickat in en video? Arvid, kan vi bara ta en tyst minut här? Sekund. Har du skickat in en reagera-video på din kanal som du reagerar på video som du vill att vi ska reagera på? Är det du vill? Ja, men det kanske är något... Vi får se hur han reagerar. Vi kollar på detta nu. Och det är såklart B-C-C. Ja. Vi kollar. Du reagerar. Nej, stopp. Vi blir klämade, ta nästa video. Jag är ledsen Arvid, vi kan inte kolla på det när du reagerar på den här videon. För vi kommer bli klämade. Det är sant alltså. Jag är legit, men Arvid, jag tror du måste skicka in en video. Men kolla man en annan video på kanalen då. Här! Gör det, 600. Jag gillar korta. På mig. Jag heter Monsen, länk i beskrivningen. Arvid hatar det, men gör det ändå. Tjo! Nej. Yeah boy, ta nästa kreatör. Welcome back. Hej och välkomna till det. Har vi Karven här då? Det här är Mindmant som är en väldigt gammal tittare. Jag vet inte om du är gammal, men du har varit med länge i alla fall. Då skickar jag till den här. Det här är ett montage som visar hur bra Karven är. Ta i då. Det är Karven där. Är det Karvens intro på riktigt inte? Ja, det är Karvens intro på riktigt. Det är nog väl gjort. Är det här bara Karven? Vi får mute, stänga musiken här får vi göra då. Fan! Nej, men det är ingen fara, men jag fixar det sen. Det är killmontage. Det är ett killmontage alltså från Karven. Det är one shot montage kan man säga. För det här är nästan bara one shot va? Nej, jag gjorde det. One shot? One shot. Ja, det är one shot. One shot. Gud, jag är så jävla bra på det här. Karven sitter What? Med Bay Dynamics. Det är så jävla bra för det. Okay. Och en sån här sitter han. Ja. Fast med en blå muff. Ja. Okej, okay, så vi kan anta att det är bara Karven. Oj. Jag går tillbaka, vad var det? Det här är Karvens kanal. Ja, men vem är... Det här är Lisa Marie. Det är hans flickvän. Aha, okej. Okay. Har vi då sagt, tyckte du montaget? Det är lite feedback här. Annan musik tror jag. Annan musik ja, det kändes lite... romantiskt, vi behöver mer. Nu känner jag att musikvalet var lite Vampire Diaries över det. Vi behöver... Jag gillar Vampire Diaries.
tycker det är riktigt upp tempo. Vi behöver upp tempo, behöver vi. Ja, vi behöver. Nästa video, gott folk! Starmeter YouTube! Den loggan var väldigt... får den tillägga en roll, Skubbe, i Clash Royale? Clash Royale! Mobilspel, va? Spelar Minecraft här över den. Hej och välkomna ska ni vara till ännu en ny video här på min... Det blir ingen video, det blir en liten stream. Vi höjer till... Är det högsta kvalitet, eller? Problemet med det här är att... Han filmar sin skärm med en kamera. Vilket många, och jag kan säga så här, det är många som gör det idag. Ja. Fortfarande. Mm. Så filmar de skärmen med en annan kamera för att lägga ut. Det blir liksom jättedålig kvalitet. Ja, problem, det här, han får ju pluspoäng för sin innovativa förmåga att förmedla spel. Ja. Han vill visa, han vet inte vad han gör från sin konsol. Det är helt okej. Ja. Det är säkert ung. Vi ser på det här Clash Royale då. Du kan sänka... Hej och välkomna till ännu en ny video här på min kanal. Och idag ska vi öppna... Han ska öppna kistan. Han har ju samma mikvalitet som domar. Okay, vet du vad? Clash Royale är en video vi inte har gjort. Jag har aldrig gjort en video på det här spelet. Det är pay to win. Det är så? Ja. Så han mer eller mindre köper den legendary gubben, kan man säga. Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Jag förstår inte. Det är ganska kort. Princess, legendary card. Ja. Hon är grym. Hon är grym, ja. Du blir glad i alla fall. Det är gott att göra. Och jag glömmer att tumma upp. Tumma upp, ja. Det här var alltså Starmeter YouTube. YouTube. Tar vi nästa? Jag hade velat... Ja, får vi dra... Det hade behövts kanske... Lite bättre mic, stoppa in headset. Mm. Kanske något sånt, va? Mm. Ja, alltså så här är det, gott folk. Förklara vad du gör i videon. Att kunna spela in skärmar och sånt är egentligen inte så svårt. För att allt ni behöver veta för att kunna göra det finns på YouTube. Hela internet finns av anledning. Det är bara att söka efter tutorials. Tutorials. Ja, ta nästa. Ta vi nästa. Här och killmontage. Där, nu snackar vi det. Better Now heter den här. Fortnite Fox. Killmontage. Ska vi se ifall den här har blivit claimad. Det har den blivit, ja. Claimad. Förlåt att josta. Varför har du inte hostmedicin? Jag tog det. Det blir värre. Ett tips. Bara en tips här. Har ni en YouTube-kanal. Du behöver inte heta YouTube i sitt namn. För det är ganska uppenbart. Ja. Fox 78 direkt. Ja. Typ. Skitsaksamma. Nu kollar jag den här kanalen. Vi kommer ju få lägga på en annan musik här. Ja, absolut. Det var... Oj! Jag kan förstå varför det här har blivit klangad. Ja, men den här musiken är sån typisk Fortnite-musik. Ja, det här är typisk montagemusik. Det är sån deprimerade kille som sjunger om jobbiga saker. Han spelar på konsol! Ja, det är på PlayStation. Ja. Nej, han spelar på Xbox, tror jag. Vad är det för läge? Ja, det är om hamburgarelivet. Rätt i magen. Snyggt där. Nej, old school skin. Mhm, har varit med länge. Fast den här har man kunnat köpa sen också, tror jag. Han är bra mycket bättre än vad jag är på konsol i alla fall. Ja. Oj. Jag skönsade ett plan där. Är det bara det här jättetråkiga läget? Här har vi det här läget också. Det var ändå läget jag inte spelade. Ja, okej. Okay. Får vi lite input? Ja. Bumpa kvaliteten på klippet för det är ganska smudge. Ja. Så höj kvaliteten lite. Det är inspelat från konsol så jag vet inte vad man gör. Jag vet inte. Vad ska jag säga? Det är sant. Sen är det ju... Det har varit kort om det var en del från en vanlig match också. Vanliga matcher är alltid lite roligare. Det är lite roligare att kolla på vanliga matcher än just, men det vet jag själv när jag spelar in. Jag tycker att det inte är lika roligt. Och honest social experiment här. Vänta, tre bottle flip guys and stray Ludwig. Så Ludwig är stray. Ja, som en stray dog. Mm. Okej. Okay. Okej, det blir intressant. Är det du på det här? Ja, kör. Helt skärm direkt. Hello guys and welcome back to our channel. Är
på engelska. Today we're gonna do a social experiment. We're gonna drop this. Yes. Det är någon som 20 kronor. Kronor that they have in Norway. Yes. Because we came from Norway. Stray Ludwig, shut the fuck up! Är det Stray Ludwig då? Ja. Det är hunden Ludwig. Kolla, gå tillbaka. Yes. Kolla han vuxna som går där. Han känner ju... han känner ju, vad är det som håller på att ske just nu? Han är bara trött på allt just nu. De är ju på en lekpark också. Nej, det här är nog en skola skulle jag säga. Ja, skola ja. Det här är ju... unga folk. Yes. And we're gonna see if... De ska alltså göra ett socialt experiment och ska droppa en peng och de använder sig av ett gratis... Så här kan det se ut, gott folk, där man använder sig av ett verktyg. Kindmaster, är det någon religiösprogram? Uppenbarligen. Det finns ju annars andra gratisverktyg. Persons will take it and run away, or if they will give it back to me. Ja, där då, där har vi den. Jag har en känsla att det är fake. Det är min första känsla. Han var honest. Han går tillbaks. Okej, okay. De censurerar tjejerna. Ah. Varför tog de katten då? De censurerar för att de inte vill bli... Ja, not honest. Eller? Ja, vad är det? Hon vill inte. Hon ena är honest, den andra är inte honest. Kan det vara så? Jag vet inte. Han droppar fingret nu snart. Där droppar han den, såg ni den? Smart. Han tappar sin kreditkort. Det är så, de det är framtida Twitch-streamers där. Oj. Han snodde den direkt, han bara plockade på sig den. Han bara, YOLO, det här är 20 spänn, det är 20 tuggummin i min ficka. Nej, nu blir vi claimade. Run! Jag tror att det här till viss del är fake. Ja, det känns så. Den här känns definitivt superfekt. Ja, men det var bra tanke i alla fall. Så här är det gott folk, när man kommer upp med en kamera i högsta hugg så här och mer eller mindre tycker så här, reagera, då blir det jävligt fake. Mm. Tyvärr. Nästa! Sluta, du kan inte få ont ur dig. Du hostar så jävla högt, bror! Du vet, men du håller på att fucking dra mitt öra. Så, nästa! Chips och cola. Chips och cola. Det är bra nick. Oh, det förutom att det redan finns en asstor svensk youtuber som heter... Okej, då så. Två chips och en cola. Fast han har ju slutat då. Ja, fast ändå. Så, ja, men det är Fortnite win. Fortnite solo versus duo vinner. Vi kommer inte se på hela. Det är ingen kommentarer, det är bara gameplay. Vad är det här? Ah, det är one shot. Är det one shot? One shot. God damn it. Jag gillar det läget. Det var nära. Ah, är det konsol? Close. Det är inte konsol, det är på PC. Ska vi se. Ja. Shit i maj det. Snyggt! Där har vi det. Snyggt! Sista nu då. Det är en till. Vänta, hur mycket är det kvar av klippet då? Alldeles för lång tid. Vi spolar fram lite. Där, nu. Spolar fram lite. Vad händer där? Det är sån byggherre. Det är bra det bygger. Jävlar vad han bygger! Vad händer där? Han är redan där. Han har varit och träffat det. Gör något snyggt nu, gör något snyggt nu. Nej, han skulle nog skapa det eller? Oh, baby! Boom! Där satt den. Det där var ganska snyggt faktiskt. Ja. Det är ja. No-scope. Mm. Det är no-scope. Snyggt där, chips och cola. GG, det var en snygg vinst. Det var en snygg vinst. Jag skulle rekommendera lite musik kanske, alternativt prata lite över. Ja. Klippa bort sånt som är tråkigt. Om du inte pratar, klipp bort det som är tråkigt. Ja. Eller så pratar man som jag. Jag är mundigare så jag pratar för mycket hela tiden. Det går inte ens klippa mina videor. Vet du varför det inte går att klippa mina videos? För att jag pratar hela tiden. Där har någonting. Här har vi Minecraft. Det är inte olagligt. Det är Filip som har lagt upp den här. Här har vi Minecraft. Som är jättepopulärt nu för tiden. Och det är inte olagligt att ha det. Det är inte olagligt att ha Minecraft. Det är någon som sagt det är olagligt att spela Minecraft. Jo, och som alla vet. Är det jättekul.
Han skriver ut Minecraft. Han skriver på skrivaren. Och så är det videot populärt. Hörde du då som var på den? Ja, fan, det låter som en... Du skulle få inte köpa Minecraft för det kostar så mycket. Har ni lärt ner olagligt? Vänta, men tyckte man... Jag kan känna så här, efter att ha sett den här videon så vet jag mindre än... Jag såg kommentaren så här har vi Minecraft, det är inte olagligt. Nu när vi har kollat på den så vet jag inte alls någonting. Vad betyder det här? What does it mean? It's a triple rainbow, man. Ja, kör nästa. Varför kommer den här jävla videon upp på varenda video? Ha? Jag vet inte. Gå tillbaka. God damn it. Viggo Cool 2. Frågan är Viggo Cool 2. Varför har du tvåan i namnet? Hej, gott folk. Han är cool. Och välkomna till min kanal. Hej, gott folk. Och välkomna ska ni vara till min kanal. Bra där, Viggo Cool. Du har hittat en slogan. Det är nice. Mm. Nu tar vi första videon här. Hej, välkomna till en ny video. Idag ska vi åka på båt. Oj, du höll för mig. Så här kör bil. En snabb sak här, vågat folk. Om ni spelar in med telefon, se då till att ni inte håller... Varför har du en grön screen där? För att det ska vara roligt att redigera. Om ni spelar in med en telefon, se till att ni inte håller över mikrofonen då. Mm. För då blir det ingen ljud. Det är svårt alternativt att använda sån här handsfree. Ja, och då märker ni sen att ni har gjort det, så klipp bort den delen när man inte hör någonting. Ja, precis. Och bovla då. Det är väldigt blandad ljudkvalitet då. Jag kommer klippa lite. Ha det tyst. Han kommer klippa lite. Ja, kommer en timelapse nu så blir jag stolt. Ja. Är vi framme än? Det är väl som kör. Pappa säkert. Är vi fassa? Jag kan säga såhär, av alla bowlingställen jag har sett så måste det här utseendet på bowlinghallen vara det tråkigaste jag har sett. Det här handlar ju mer om problemet med skattefinansierade... Jag har hört att det ska komma en bowlinghall i Strömstad. Alltså? Det är bara, kan vara nytt, det kan vara ett rykte, men om det gör det, vill ni se en bowlingvideo därifrån då? Klart ni vill. Varför gör jag betalt på en jävla, jag vet inte, pengabankomat? Kvaliteten på video inomhus så kan bli riktigt bedrövlig ifall det är lite mörkt. Ja, det kan vara konstnärligt också. Okej. Jag tycker det är bara konstigt. Utomhus är FPSen helt bra. Man kollar precis så går man in och så blir lägre läge. Det är för att den ska hantera mörkret. Oj, gå tillbaka lite. Nej. Bra pappa. Fassan drog han en strike precis. Jag tror inte det. Vi kollar. Bra pappa. Nej, han drog en sjua här. Det var en hånande. Nu då. Jävlar. Oj. Nej. De var rännor. Gott folk, det får räcka med den. Nu tar vi nästa. Bra där Viggo. Har vi någon feedback? Filma inte inomhus. Det är mörkt. Det är fint att du gör vloggar. Fortsätt göra vloggar och... Okay. Så här är det. Om det blir sån här kvalitet av att man filmar in i mörka utrymmen, försök att inte vlogga de ställena bara. Mm. Alternativt gör du så här. Vlogga för att du vill kolla på dem efteråt. För din egen skull, inte för andras skull. Nej, tänk dig att du får barn om 15 år och så vill du visa dina barn hela din vloggkarriär. Så ska du vlogga. Ja. Sen också så står det första bloggen i titeln här. Blogg är något annat. Blogg är väl ändå skriv, medan vlogg är videolog. Typ. Små petitesser. Små petitesser, but still though. Ja, ta nästa. Det är den sista videon nu. Nu blir det den sista videon här. Oj, han till Call of the Wild flyg åt helvete med Isak. Det. Kolla hela. Franska. PS4. Oj, oj. Nu händer det grejer. Oj, finns han på PC? Jag undrar om du kommer bugga ut nu. God kvalitet då. Mm. Spelar du till lite högt? Jag undrar om han kommer skrika när det händer. Han scrollar med... Hans polare kommer... Åh, jävlar! Jag sa att hans polare kommer bakom där. Ser du mig? Ser du eller? Jävlar! Ja. Jag är ledsen, Rip han drunknade. Vad var det under isen?
Vi måste bara kolla. Ja, det är texturerna. Det är illa. Han la på musik lite efteråt, så det är ju lite... Ja, här. Ser du eller? Du får inte svära så, Vidus. Jag vet inte om du har lärt dig det ett tag. Han är... Fuck. Han är helt isig alltså. Ja, jag förstår det. Jag har också blivit till mig ifall jag flög så långt. Så. Då har vi sett de här virusarna. Gott folk, vill ni se mer och reagera på videos, glöm inte att lämna en fet kommentar. Skriv också vad ni vill se att vi ska reagera på. Och så får ni jättegärna skicka in era videos, en kommentar. Och där ni lägger era videoklipp så vi kan reagera på just det. Så ses vi imorgon, det gör vi inte, men vi ses en annan dag. Det gör vi. Ha det gott nu! Hej då! Kan vi kolla på Jenny Josefsson läxar upp en vilsen kommunist? Nej. Nej.